Anthony Hopkins, jag måste ändå säga det. Det kan vara världens bästa skådis. Eller? Ja, jag är beredd att hålla med. Ja. Bland annat. Det finns många, många fler. Det var stor premiär igår nämligen av Hollywood thrillern Blackway här i Stockholm på en biograf. Och varför pratar du om Anthony Hopkins? Då därför att han är med i den filmen och det är Daniel Alfredsson som har regisserat filmen och för andra gången då arbetat intimt med Anthony Hopkins och flera andra också. Välkommen. Tack så mycket. Hur känns det? Det känns alldeles utmärkt. Morgonen efter premiären här i Sverige. Ja, det är väl bra. Den har haft lite premiär på olika ställen så att det känns, nu börjar det liksom gå mot slutet här, så det är bra. Är det viktigt sådär vad man väljer att den ska gå upp första gången? Ja, jag har ju ingenting med det att göra om jag ska vara ärlig, utan jag får ju bara åka med där man gör det. Men du, har du starka invändningar om man säger att Anthony Hopkins kanske är världens bästa skådespelare? Ja, jag håller nog med dig. Ja. Jag tycker han är fruktansvärt. Han är jätteduktig faktiskt. Ja, och vilka egenskaper är det som du ser? Du ser ju naturligtvis skådespelare med lite andra ögon än en vanlig betraktare. Nej, men jag tänker han är ju så pass gammal. Han är 79 nu tror jag. Och ändå har han en sån hög ambition. Som vad jag nu har, jag har ju inte jobbat med honom. Jag har två grejer jag har gjort med honom då. Men att han är så påläst och så strukturerad och vet vad han gör och är tekniskt så enormt skicklig och sätter en ära i att vara det också. Alltså det är inte några later eller kommer sent eller inte dyker upp eller så här, utan han står där på morgonen och det är långa dagar. De här produktionerna har man ju 12 timmars dagar och det är ju klart att för en gammal man. Men en dröm för en regissör alltså. Det är ju både en dröm tycker jag. Det är klart att det är fantastiskt att få ha filmat med honom, det tycker jag. Och nu ska vi titta lite på ett klipp för de som kanske inte vet och har koll på Anthony Hopkins. Kolla här. Who are you? What the fuck do you want? Well, we're from the IRS. We want to know where Blackway's hanging out these days. Can you tell me, please? Yeah, I know who you are now. Fuck you, old man. What the hell are you doing? You crazy? What's the matter with you? Tell me, where is Blackway? I don't know. He's in... Where is he? Where is he? I don't... Where is Blackway? Tell me. Show me the fuck! It was the other one. Where is Blackway? No. Where is the... Tell me, where's Blackway? I don't know. Where? You know where it is. It's in the town. Where? Where's he? I don't know. Where's he's got a place in the town. Where are you? I don't know. We gotta go. Oh, man, listen to me. Listen to me. We gotta go. Liz, we gotta go. Get the... I'm gonna fucking kill both of you. You're both fucking dead. Wow, högt tempo. Vilka skådespelare. Ray Liotta såg jag, Julia Stiles. Ja, det smäller. Vad är storyn? Ja, det är ju en klassisk cowboyrulle kan man säga. En revenge-historia om den här om kvinnan som är utsatt där liksom lagen inte tänker ställa upp på hennes sida. Och så söker hon hjälp från någon annan. Och då råkar det bli den här gamla skogsarbetare som det här är då, som Tony då spelar. Och hans adept här. Mm. Alexander Ludvig som han heter, som då är med i Vikings till exempel. Ja. Flörtar du med klassiska cowboys scener? Ja, lite någon grann. Kvicksand eller duell? Nej, men det är ju det. Det är ju lite grann så här. Jag tycker landskapet är ju en viktig del. Jag tycker ofta om man ser de här gamla Clinton-rullarna och de här sakerna, så tycker jag att där spelar ju landskapet en otroligt stor roll. Och det gör det för mig även i den här filmen. Den är ju liksom en femte huvudkaraktär i historien. Vilket landskap är det då? Det ska ju föreställa vara en stat i Nordamerika, längst norrut, kanske Oregon eller något sånt där. Men det är inspelat i British Columbia. Norr om Vancouver. 4 timmar norr om Vancouver. Och utlägget var att det skulle ha en skandinavisk look. Nej, det var ju min input. Det är ju jag som fick frågan då att göra filmen. Och då utgår jag ifrån att det fanns en önskemål om att ändå ha någon sorts skandinavisk look på det. Och jag fick också använda mig av en skandinavisk fotograf, Rasmus Widebeck, som till exempel har gjort Royal Affair och sådär. Så det var väldigt bra. Man kan känna det och se det. Ja, men jag tror att man kan det. Sen kan jag inte riktigt exakt svara på vad det är. Nej, för det är intressant. Vad är kärnstenarna där? Men jag tror att vi vågar lite mer. Vi vågar
vara lite mindre färgglada, lite mindre utlysta, litar kanske lite mer på att man kan följa med historien ändå, att, att vi kanske lägger oss lite, nu var ju det här en exceptionell scen, men lite mer realistiska i speltemperatur och sådana saker. Kanske. Jag, kan, det, jag tror att det kan ha med det att göra. Du, hur får man ett sånt här jobb? Just det här projektet kom ju via Hopkins då, som jag hade jobbat med tidigare. Och sen, det är ju extra cool. Är det inte? Nej, men vi fortsatte liksom e-maila och höra av oss till varandra efter vi hade spelat in den här i Kidnapping Freddy Heineken. Och då så berättade han om att han hade den här boken och, det, och han ville så gärna göra den här rollen och undrade om inte jag ville läsa det här manuset i alla fall. Så då gjorde jag det. Och är det... Det är ju en Hollywoodfilm. Ja, det är... Ja, är det lyxigt? Nej, det kan jag inte säga. Det är ganska, det är ju högt tempo. Och så att det, är just, det är fler människor inblandade. Det är många människor. Det är en större apparat. Men i princip så är det ju detsamma, skulle jag säga. Hur var reaktionerna igår då, när ni visade premiären? Ja, men det är ju roligt. Alltså, det är ju en spänningshistoria. Det är en spänningsrulle. Och man, det är klart att man märker det när folk blir, plötsligt blir alldeles tyst i salongen. Och att folk sitter och hoppar lite igen i stolarna ibland. Så det är roligt. Fan, det görs för få cowboyfilmer alltså. Ja, jag tycker det. Ja. Ja, skulle du nappa om du var en riktig, alltså med häst och pil i hatten? Kan man och sånt det? Kan man det? Jag vet inte. Det måste ju vara någon historia som har någon sorts bäring på nutiden kanske. Jag vet inte. Den här har ju faktiskt det. Den här lilla scenen som ni just visade så är ju det är någon sorts lite meth lab här på ett motell. Och det fanns ju med i den här historien. Och jag var lite så här, ja, men hur vanligt är det på en skala liksom? Men sen fick jag ju se bilder. Det är ju det är extremt vanligt. Och jag såg bilder på såna här urblåsta motellrum. Som så var mycket värre än det här. Alltså. Ja. Stort tack Daniel och lycka till nu med filmen. Ja, tack så mycket. Anthony Hopkins förekommer dessvärre inte i Ronny Svenssons filmrecensioner. Nej, men en hel del andra personer och filmer kommer rulla upp. Exempelvis den här.